på Kirundi igen. Men sången säger så här. Alla som vill kan komma till Jesus. Jesus älskar de som kommer till honom. Vi måste predika evangeliet överallt och inbjuda alla människor till Jesus. Jesus är en bra förälder. De som kallar Jesus kallar alla att bli hans barn. Jesus är dörren till livet. Idag dörren är öppen. Alla som vill kan gå in. Men snart kommer dörren att vara stängd. Lyssna nu på inbjudan av Jesus. Så. Oh,